Hejsan, nu vill jag verkligen be återigen, sista gången, om hjälp med att rösta på mitt bidrag som är med i tävlingen Startist. Och för att rösta så ska man titta på videon och ge tummen upp. Och ger man tummen upp så betyder det två röster, alltså dubbla röster. Men i videon får ni titta på hur många gånger som helst. Och på fredag är det sista dagen man får rösta. Jag hoppas det. Länken finns i beskrivningen. Så bara in och kolla. Och jag hoppas att jag kommer till finalen. Tack på förhand. Mua.